Välkommen till avsnitt 52 av Anime-radion. Jag heter Iggy Droge och idag är vi minst sagt fulltaliga i studion. Bredvid mig har jag Tim Filip Davidsson. Hej Tim. Hejsan, hej. Och så har vi Thomas. Hej. Antila och Anders. Hej, hej. Häge Jönsson. Och Lisa. Hej. Medin. Hej. Du är så här två, så här two-face. Du är Lisa och Medin. Ja, vad menar du? Vad menar du? Jag är både Lisa och så är jag också Dr. Deranged, systerdotter. Amitti. Du har ju en grön t-shirt på dig idag, så det är nästan som en grön jumpsuit. Det är samma färgschema som Dr. Deranged. Tack, antar jag. Vänta lite. Komplimang, eftersom jag gillar Dr. Deranged. Ja, ja, tack för det försöket att kapa den med radion åt Cyborg 09-radion. Eller åt Jens Bond Junior-radion igen. Jag ska lyckas om lite var för dig, min förbannade ingen droge! När vi spelar in det här så är det i slutet av sommaren. Och slutet av sommar betyder att hösten tyvärr närmar sig. Och hösten innebär att det blir en höstsäsong. Även denna höst. Och det har blivit något av en tradition för Anime-radion att vi då gör en förhandstitt på den kommande säsongen. Baserat på den knapphändiga information vi kan skrapa ihop. Det har blivit en tradition att vi typ vårt tredje avsnitt har en ny säsong att reviewa. Nej, jag skulle säga att det är också en tradition att jag inte kommer att säga typ mer än kanske ett avsnitt av en av serierna tills nästa gång. Till sommarsäsongen så tror jag. Jag såg ett avsnitt av den där Panda-serien. Vad heter den? Jag är Panda, eller vad heter den? Panda Café. Panda Café. Nej, Isbjörnscaféet. Isbjörnscaféet, precis. Den var väldigt snälling. Det är den enda sommarserien jag inte har sett. Eller, inte det en vårserie? Det är en vårserie, jo, den börjar våras. En annan tradition är att jag hatar jättemycket på precis allt jag ser på skärmen. För att, med stora ögon, fan vad klyschigt. Och sen så kommer jag ändå bli så här förtjust eller att acceptera åtminstone ett par av de här titlarna. Och antingen ser jag dem i största hemlighet eller har långa utläggningar om dem. Du gillar inte ens manga. Så här. Du bara, för fan stora ögon, vad är det här? Han var där på andra jättesmå ögon, Ching Chong. Det var det här, det är något så här mindervärdeskomplex. Så här. Ska jag göra lite jätterasistiska analyser av varför manga-figurer har så stora ögon och så här, långa, tjejlemonar så långa ben. Och det är på japanska tjejer jättekorta och snea ögon. Alltså, jag är den som har närmast till det japanska idealet på mina under 1,60 här, så ja. Och då, jag trodde jag var närmast det japanska idealet med mina 1,70. Nej, vänta, jag är närmast japansk medellängd. Är inte jag det då? Jag vet ju bara att jag är väldigt nära, eller i princip är, det japanska kvinnors ideal. Men du är närmast ideallängden på en Gundam. Men ska vi börja gå igenom de rätt många serierna som kommer nu i höst? För höstsäsongen är ju en högsäsong, till skillnad från sommarsäsongen. Och som vanligt, om ni vill göra lite så här musiksagemode här, så lägger vi en länk på vår hemsida så att ni själva kan följa med i den här fantastiska karta över höstsäsongen. Mm. När ni hör det här ljudet, då kan ni byta anime. När ni hör det här ljudet, den där serien var dålig! Så kan ni scrolla ner. När ni hör det här ljudet, oh, lovely my angel. Kamisama kiss. Då vet ni att att jag vill bli utkastad härifrån. Vilket är väldigt konstigt, för jag tänker på att det är min lägenhet. Men att alla andra går härifrån, så att jag fastnat på någon bild som verkligen, ja, jo, vad fan, hetsade upp mig. Ska vi börja? Finns det någon som ni är sugna på att börja med? Jag vet inte, jag läste bara om Kamisama Kiss. Det är så här, det lät realistiskt tills man kom halvväg, sen blir det så här, what the fuck. Det ser ju väldigt realistiskt ut på den här bilden med en kille med rävöron. Ja, precis, rävöron och en brud, den heter Kamisama Kiss. Vänta lite nu. Handlar den här serien, när jag bara snabbt skummar igenom den lilla summeringen, handlar det om en juckhund? Jag hade typ hon kom hem till en juckhund. Det konstigaste av allt är, det börjar realistiskt, men det handlar om att hennes farsa har spelat bort alla pengar på kortspel.
som blir utslängd på gatan och han smiter. Det är ganska realistiskt. Lite såhär Japan utan skyddsnät. Sen blir det CP. Ja, sen kommer en hund. Precis som hon räddar. Och då visar det sig att det är någon jävla skitsamma. Då säger han, men du kan få bo hos mig. Och då tycker hon, men fine. Det är bättre det än att vara hemlös. Ja, för hon hade sån jävla snedtändning att hon tyckte att hunden så det istället för... Ja, precis. Hon hade redan hunnit... Hon är redan hunnit knarka lite, sniffa lim eller vad heter det, för att hon var uteliggare. Men alltså när hon kom hem till hunden så är det någon jävla gud och så ska vi ses användning taken over its job. Ah, ja. Jo, men det finns faktiskt en sak som är intressant med den här serien, och det är att Akira Daichi är regissör. Ja. Och det är alltså mannen som... Daichi Akitaro, det är en superlegend. Ja, det har alltså gjort Fruits Basket och Imasoko Niruboku och... Det är en väldigt en gammal favorit till dig, Tim. Gud, intressant. Vad roligt att du säger det, för jag tänkte att så här, shit vad hon liknar Toru. Alltså, för att det här känns väldigt... Jag tänkte, ja, jag ska inte säga Fruits Basket, för då framstår jag som en otroligt så här fattig... nördfattig individ. Men... Du tycker all manga ser likadan ut. För hon har ju samma ögon. Och så har hon hemlös eller någonting. Ja, nej, men absolut. Alltså, Akira Daichis specialitet har ju länge varit att ta liksom så här big name, så här shoujo manga och göra det till väldigt påkostade tv-serier. Alltså, jag äger Fruit Basket-boxen, så det funkar ju på mig, kan jag säga. Jo. Och det gör ju att den specialiseringen gör att han får ganska sällan jobb som regissör. För det är väldigt sällan som så här, big name, så många blir till tv-serier numera. Så att det här finns det nog anledning att ha stora förhoppningar på. Han gjorde ju någonting som hette... Vad var det? Jag har tyvärr glömt titeln helt. Men han gjorde ju en serie som jag hade några förväntningar på som gick... kring 2005, som också var så här dåvarande populär i shoujo manga. Han är Clover. Nej, men det var inte han som gjorde det. Det var inte Daichi. Vi får... Ja, du tänker på det där avsnittet av Majoi Neko Overrun. Ja, nej, han är ju, även om han har varit med. Alltså, Majoi Neko Overrun hade ju bara olika regissörer för varje avsnitt. Menar, just det avsnittet. Det var en sån här gimmick-grej de hade. Men nej, det var inte det jag tänkte på. Och det är inte Kimito Boku jag tänker på heller, men det är någonting... Det är något liknande namn. Mamma. Du menar inte den här Jose... Vad heter den? Jellyfish Princess. Kuragihime. Ja. Jo. Nej, det är inte Akira Daichi. Okay. Tyvärr, det skulle kunna vara det mycket väl. För mycket den var så himla... Jag ska inte gå långt harang om den, men den var väldigt bra. Den var fruktansvärt bra. Den sålde fruktansvärt dålig på DVD, tyvärr. Nej. Ja, den sålde typ... Jag såg försäljningssiffror helt nyligen att den sålde så här 700 ex på DVD i snitt per volym. Väldigt tragiskt. Ja, nu när ni efter icke-diskussion om vem det var, vad han gjorde, tänkte jag avsluta det med att den, sen så fortsätter texten med att det handlar om att det kommer en cranky ex-familiar who's actually pretty hot. Fantastiskt. Jag älskar med manga att de tar incest på allvar. Wow, he's familiar. He's hot. He's your familiar man. He's your Imoto man. He is your Imoto. Det är den nya succéserien för just. Äntligen får Futanari och Imoto fansen vad de vill ha. Ja, men alltså bara baserat på regissörsnamnet så tror jag det här kan mycket väl vara någonting att se fram emot. Ja, det tror jag också. Om det inte blir som den där vad heter den där som handlar om någon tjej som blir hemlös och så var det någon så här som var en katt. Vadå, snackar du skit om Fruits Basket? Ska du stryka eller? Det är typ en av de bästa scenerna på 2000-talet. Ska vi gå ut? Ja, fan. Jag accepterar inte det här. Ja, men det var tråkig, okej. Nej, det var typ en av de bästa scenerna på 2000-talet. Bara så du vet, jag har Tim och Lisa med mig så du får alliera dig med Häger. Häger, gillar du Fruits Basket? Jag har faktiskt aldrig sett Fruits Basket. Jag tror att den är jättebra. I mitt huvud tror jag att den är jättebra. Alltså Tim hade någon så här någon natt för typ jättemånga år sedan, så här, 8-9 år sedan, så hade du någon så här utläggning att Fruits Basket var, det var bättre än livet typ. Alltså det var så här, det var helt så här förälskad i Fruits Basket. Så att jag ända sen dess har jag tänkt så här, fan, jag måste se Fruits Basket. Den är nog jävligt bra. Anders, du vet att vi har just utmatt Iggy på duell, eller han har utmatt mig på duell. Alltså jag fick typ syntaren på min gymnasieskola att typ börja gråta av hänförelse för att lilla kissas. Ja, det var så himla fint. Sorgligt. Alltså för mig är det en serie som har en nästan religiös betydelse. Och det är lite tragiskt för att tv-serien täcker ju ungefär 10 volymer av mangan. Knappt. Och mangan är ju 18 volymer, 16 kanske. Ganska lång i vilket fall.
Och många säger ju att den tappar lite fart och att alltså andra halvan av berättelsen kan inte leva upp till den första. Så jag har inte vågat läsa den. Alltså, den har ju stått så inplastad på hyllan i 8-9 år. Liksom. Jag har inte vågat läsa förbi volym 10 mangan. Och jag vill liksom inte, jag vill inte gå in på det området. Liksom. Jag vill inte säga. Det är lite så här Schrödingers frutsbasket. Så länge jag inte läser det så kan vad som helst hända där. Och därför Schrödingers fruktkorg. Ja, precis. Så jag har faktiskt avstått från en spruta plast. Men jag vet inte riktigt när det är dags att bryta för musik, men då känner jag att Two Fruits Basket. Four Fruits Basket heter det. Nej, vi kör din version. Visst, vi kan köra min version. Ja, vi kör Lisas version. Visst, om du har den, för jag har den inte. Skit, jag tänkte precis föreslå det. Jag tänkte, på Fruits Basket, det finns en låt som Lisa. Nej, vadå min version? Det var faktiskt Mediadubb som spelade in den under otroligt underliga omständigheter den 1 april 2004. Alltså, det roligaste av allt var att vi trollade folk på Sätomanga om det. Vi skrev så att de skulle släppa Fruits Basket och nu har de gjort en svensk låt. Det tog kanske typ 10 inlägg innan folk började fatta så det här kan inte vara på riktigt. En av de viktigaste sakerna med det är att jag kommer ihåg att Jeff hade den låten som etta på sin Last FM i typ flera veckor. Jag har lyssnat på det flera hundratals gånger. Jag vill inte vara den som är jobbig och sabrar minnen och prata om den här tråkiga serien vad det nu heter. Men vi har en hel säsong att gå igenom här. Så vad tror ni om Ixion Saga DT? Jag tycker att den andra verkar mer spännande magi, men jag ska prata om Ixion Saga. Den bygger på ett online-game. Det är det sånt jag gillar. Jag tror att det här är mer åt Lisa-hållet, för den innehåller så här snygga killar och bygger på ett videospel från Capcom. Om den hade varit baserad på ett spel från Sega, då hade jag på fullaste allvar faktiskt bara skaffat den därför. Det är därför jag sett hela Valkyria Chronicles-animen. Den var inte jättedålig. Jag tycker den var helt okej. Okay. Jag tycker den var lite spännande. Jag tycker den var lite tuff. Den här ser skittråkig ut. Huvudpersonens väst, eller huvudpersonens tröja, huvudpersonens outfit är det värsta. Jag tycker... sen att han umgås med någon jävla... Jag vill säga bög. Galaxbög. Galaxhjälte. Han har en kostym som blev rejectad från utterna för att den var ful. Han har en död katt på huvudet. Han ser faktiskt ut som Balmung, som faktiskt hette Balmung ifrån Hacksign. Hacksign var däremot en online-spelsbaserad offline online anime som jag faktiskt följde och som gick på TV400. Är det sant? Ja, den gick på TV400. De hade också en liten chattfunktion som man kunde smsa in och så här, prata live direkt liksom, så i en liten remsa längst ner på skärmen. Och då höll folk på, wow, cool, vad ska hända i nästa avsnitt? Wow, Balmung är så töntig, ja, han är en riktig rättshaverist. Och ja, det är allt jag har att säga om Ixion Saga DT, jag tänker inte se den. Jag tycker det är jättefantastiskt, för det här är allting jag gillar med japansk fantasy. Det är en kille med blått hår som har jävla headset och ett stort svärd. Det är inte det man tänker när man tänker att han ska döda folk. Det påminner mig om någonting. Det påminner om så här, hela bakgrundsstor påminner också om en serie som jag tyckte om jättemycket när jag var 10 år. Captain N. vet ni en annan karaktär från tecknad film som också har headset? Jag har ett headset! Jo, men alltså bakgrundsstor så här. Spel- och manganörden Kon Hakase går i... ger sig ut på en resa genom en värld som heter Mira och så vidare och så vidare. Som mystisk energi och så vidare och så vidare. Han ska rädda någon prinsessa och så vidare. Men han har ju sitt jävla headset så att det ser ut som att han så här sugits in precis som Captain N i videospelet. Och jag tror att det här kommer, Ixion Saga kommer inte att bli någon så här bra uppföljare på Sword Art Online. Förlåt, men det enda jag tänker på är att han kommer att vara Mega Man. Exakt. Fan, jag tänkte precis på det. Mega Man också, Simon Belmont kommer att träffa. Var inte Simon Bellman så här lite bögig i Captain N? Att han pratade som Erik Eckelbeck. Jag tror han hade Erik Eckelbecks röst på svenska också. Jo, han var bögig. Jag har ju en kassett med Captain N här, tror vi kan. Ja, men alltså, to be fair, typ en fjärdedel av alla röstskådisar hade Eckelbecks röst eftersom att det typ fanns 3, 4, 5 som kunde dubba på den tiden. Jag tror också att den personen som var Erik Eckelbecks röst också var typ James Bond Juniors röst och många andra karaktärer i den serien. Men det bara så, fan, måste jag ha en annan röst. Jag har ju 4 röster. Va fan, vi kör Erik Eckelbecks rösten. Här, man är rik, så pratar man så här. Återigen då, flashback till Sandra Vindens krigare.
alltså norska på svenska. Där Peter Harrison har en underbar dialog med sig själv som både den unge hjälten och den gamle gubben. Bort för en gubbstrut! Nej, du kan dra åt helskotta. Det var underbart. Så är det ju Tord Terra, för då i den svenska dubben, för det är så jävla många karaktärer där. Finns Tord Terra på svenska? Faktiskt, ja. Långfilmen. Kampen om jorden. Kampen om jorden. Wow, sa jag. Då får vi kolla på den. Den är, jag kommer ihåg att den var, den är bra, men då är det i alla fall 1000 miljarder karaktärer. Det är den tråkigaste anime jag sett. Ja, men den är ändå snygg. Så. Den är tråkigare än Fruits Basket. Typ den, men de lyckas klämma in lika mycket tråkighet som en hel säsong Fruits Basket på en timme. Och då är det jättemånga karaktärer. Och då är det så här, fan, vem ska ta alla de här karaktärerna? Vi är bara 4 röstskådespelare. Ja, men Peter. Ja, 3. Peter, han kan ställa till rösten. Han pratar konstiga dialekter. Och så här, alltså, det är typ så. Alltså, ta in Cyborg någon, den 9 mannen. Men jag tycker att allt det här vi sagt nu som inte har något att göra med Ixion Saga DT säger ganska mycket om Ixion Saga DT. Alltså jag börjar nu för att vi ska lägga upp det här, om vi verkligen ska prata om alla serier, inklusive alla som ingen har någon koll på överhuvudtaget, eller om vi ska prata om de serier som är vagt familjära. Men Tim, nu pratar vi inte om höstsäsongen, vet du. Exakt. Det ska vi prata om höstsäsongen istället för att prata om så här, hur vi ska lägga upp pratet om höstsäsongen? Vi gör det. Jag vill kommentera Magi, den verkar fantastisk. Det vill jag också. För det står, det står att den bygger på 1001 Nätter. Och det verkar ju trevligt. Sen ser man en rosahårig tjej som typ är naken och sitter kedjad med så här stora kedjor. Det var väl det som var det fantastiska. Ja, man kan tänka sig att det är hon som blivit kidnappad och ska berätta 1000 sagor. Ja, man tänker sig det. Typ så här, vad är det? 1001 Night, bondage. Arabian bondage nights. Åh nej, det som du aldrig har gjort någonting, någon exploitation baserad på 1001 Nätter förut. Så här. Det att börja med original. Ja, exakt, för det fattade inte jag när jag var liten. Men sluta prata om annat. När jag var liten och läste 1001 Nätter, då tänkte jag bara så här, ja men vadå, hon berättar sagor för honom så här, varje natt. Så här. Ja, hon förstod inte liksom vad de egentligen gjorde varje natt. Lisa, scrolla ner. Nu byter vi anime. Jag tänkte bara, innan återigen, jag vill bara prata om formatet här. När det står online game, eller manga, betyder det helt sonika vad den är baserad på? För lite längre ner så har vi ju får komma manga, vilket förmodligen betyder stripserie. Och sen har vi Noitamin A, vilket är inte det, typ en animationsstudio. Så ibland så har de information om det och ibland har de inte det. Har jag rätt? Ja, men att det står Noitamin är bara för att så här, det säger man ju när man ser en så här, vi ser, ja, men det är en typisk Noitamin-serie, det vill säga den så här typisk konstfack-anime. Det verkar väldigt bra. Den, ungefär som jävla manga. Men den innehåller allting jag gillar med manga. Det är ett stort vapen, som en pistol som är lite häftigare än vanliga pistoler. Eftersom jag är en 6-årig pojke som bor i en förort i Shizuoka, så ser jag mest fram emot Battle Spirit Sword Eyes, som är den mest generiska barnkille-animen som jag har sett bild på någonsin. Det är en kille som ser ut som Beyblade-killen. Det är någon så här magisk flicka, massa mäckor och någon så här. Och det är en elak pojke som har lite så här räviga, smala ögon i hörnet. Han är elak. Jag tror det finns också bög. Och så bygger den på ett kort, en så här kortspel av Magic-typ. Beyblade är väl ändå inte ett kortspel, utan Beyblade är väl typ så här att man typ så här. Nej, vänta, nu bladdar jag upp Beyblade med Bakugan Shoot. För Bakugan Shoot. Alltså, men Bakugan Shoot är typ svinkoolt. Jag blir alltid så glad när jag ser ett barn som går med typ en ryggsäck eller en t-shirt som står Bakugan på. Sen kommer Bakugan är inte samma sak som Bakuman, och Bakuman är inte obskyrt. Nej, precis. Nej, alltså Bakugan, jag var ju på vad heter det, TVA, Tokyo Anime Fair 2010. När Bakugan var ganska ny, eller Bakugan var inte ny, men tv-serien var ju ny. Och så var ju Kobayashi Yu som spelade huvudrollen i den här pojkhjälten i serien. Så hon stod på en sån här scen och demade hur man spelar Bakugan. Och det var så kul liksom att säga att... Var hon bra? Ja, hon var jävla... Alltså, hon ville ju ha upp någon från publiken. Inte som lika bra som den här killen från förort i Shizuoka. Spelade hon mot den? Fick du komma upp som sexåringar och spela mot den? Det var ju det som var så här. Alltså, jag hade ju lite hopp där, för att vara så här, ja okej, är det någon från publiken som vill komma upp och spela Bakugan med mig? Du bara, fan att jag inte har tränat på Bakugan! Det var ju det, det var ju en lång jävla rad av 30-åriga nördar som bara så stod i vatten och räckte upp handen. Så här. Och så var det en jäkla sexåring som vi kom upp på scenen i alla fall. Och det var ju så här, ja okej, så här, vi fattar. Ungjävel! Förstörs nog inte vår brud! Ja, alltså, nu gör du pappa stolt, ungjävel, så kanske du får en ny mamma på köpet. Ja.
Så här, till det yttre så var alla så väldigt galanta och sa, ja, låt sexåringen så här, ta det. Men i sina hjärtan så vet vi alla vad de tänkte. Men men Bakugan, jag tror vi har diskuterat Bakugan förut. Det är inte snurror, utan det är något så här, man sätter som skjuter iväg. Ja, precis. Man sätter in så här, typ, det är någon sån brick eller kort liksom, som man skjuter iväg. Liksom, som man sätter in. Alltså, jag har en Sonic-leksak från McDonald's på 90-talet som gör exakt det där. Typ. Jo. Så det, är indien, alltså, det är typ så här, liksom fia, men inte fia med knuff, men så här, spelkulor med, liksom, med, fast man skjuter iväg brickor istället. Jag vill bara inflika alltså att ni som har bemödat att göra en ny Animeradion bingobricka, det går alldeles utmärkt att använda den även på det här avsnittet. Timjan frågar, det är inte om Bakugan, det är om Beyblade. Du som har sån quest att se alla anime, har du sett Beyblade? Jag kollade på sista avsnittet på YouTube, det var fan ganska bra, för det var en sån extremt skräpig serie som bygger på att sälja leksaker. Ja, nej, alltså allt, jag har ingen koll på Beyblade, tyvärr. Och jag kolla på sista avsnittet så har du sett allt. Ja, alltså tack för att du inger mig hopp. Jag måste ju se allting från början. Nej, men jag ju se allt. Jag kollade egentligen mest för att det var söta Östermans barn som dubbar den. Men det var alltså en ganska seriös handling. För vad en jävla, nu ska vi snurra. Coolt. Ja, jo. Jag minns att jag när jag läste på någon så här, någon, vad var det? Jag vet inte hur jag kom in på den. Jag satt och surfade ganska full någon sen kväll. Och så kom jag in på en föräldrablogg. Så, jag har så här barn. Så här, min sexåring har snöt in på Beyblade. Och så frågade hon sen när jag läser. Så här, vad är det här med Beyblade? Så här, är det något farligt? Så här, jag vill inte att mina barn ska komma in på något så här konstigt. Och så kom hon in på att det var så här kommersiellt och grisigt. Men det är kul alltså att den har ju fått lite spridning. Och den är bara så grejen. Den är gammal Beyblade. Det kommer jag ihåg. Jag kommer ihåg att prata med Simon. Att liksom syskonbarn höll på att han hade köpt Beyblade till dem i födelsedagspresent, och det var ju typ 10 år sedan liksom. Så att det är från tidigt 00-tal. Men Tim, du, när du ska se all anime, har du så roligt med Dinosaur King? Ja, jag kände ens till titeln, om jag ska vara helt ärlig. Vad är det? Den heter Kyoryu på japanska. Dinosaurporken Rai. Eller? Nej. Alltså det är Segas så här barn arkadspel. Jaha, herregud. Det gick ju på fyran. Är det den som har så här våldsamt ful Sega? Jag vet inte, jag har bara sett stillbilder. Okej. Okay. Ja, en dag. Nu tycker jag att det är hög tid att vi talar om en serie som är baserad på en lättroman. Ja. Vad tror ni om Robotics Notes? Eftersom jag har läst vad den handlar om och inte bara suttit och pratat om Beyblade, så kan jag tycka att det var ganska intressant. Det är sånt jag gillar med anime, att de tar exakt samma sak och sen gör de lite annorlunda. Det handlar om på en skola så har de en klubb för robotar, och då är problemet att de har få medlemmar. De två av de tre medlemmarna gillar bara robotstrider. Så bestämmer sig ordföranden, vad fan, om vi fixar en superrobot till klubben, då kanske det blir någon action i den här klubben. Så med andra ord, de har tagit så här ett universum där mechas kommer finnas, det vill säga om kanske 10-20 år, och gjort en historia på det. Men är det inte lite roligt att ganska många serier på sistone handlar om att, åh nej, vår klubb kommer att upplösas, X händer. Alltså vadå, taget samhället som det kommer, mechas kommer komma om 10-20 år. Alltså det kommer, tror Thomas, det kommer finnas jätterobotar om 10 år. Du, jag har kollat på väldigt många robotvideos på YouTube. Jag har bara en sak att tillföra där. Tekniken kanske vi kommer ha om 10, 20, 30, 100 år. Vi kommer ändå inte att göra dem för att det är en helt värdelös idé. Det är lite som elbilar. Men det är därför deras klubb går under. Det var inte en så jävla bra idé att ha en robotklubb. Mm, jag förstår. Hur finansierar de det här köpet av den här superroboten? Ja, men det är så värdelösa som rea ute på överskottsbolaget. De finansierar den genom försäljningen av Visual Novel-böckerna. Och genom ett populärt kortspel om sagda robotar som de bygger. Ja, just det. Den verkar ganska bra, bortsett från den Production IG, och den bygger på en light novel. Men det är Noitamna-serie. Och är det inte så, jag för mig att den här hade någon koppling till gänget bakom Steins Gate. Jag kan ha fel. Vad vet du, Tim? Jag vet faktiskt inte, men jag noterar att de har så här ett semikolon mellan de två orden i titeln. Ja, det är det. De har ett semikolon i titeln. Det har en koppling till Steins Gate. Alltså kan det ha ett bra manus också. Han andar Yuki. Samma manusförfattare som i Steins Gate också. Ja, men då så. Och sen så är Psykopass som har ett bindestreck i mitten. Om detta står ingenting, förutom att det är en Noitamna-serie och den inte bygger på någonting. Det bygger inte på en lättroman, det bygger inte på ett kortspel, det bygger inte på ett online-spel och inte på en manga. Men det är en jävligt cool pistol. Ja, för det är bara en bild på en pistol.
Sen så har vi någonting som Tim i alla fall har koll på, nämligen nya Hidamari sketch-serien från Shaft. Bygger på en Yonkoma. Ja, absolut. Jag var... Ja, vad är Hidamari sketch? Vad heter man i sketch? Ja, det är en Yonkoma-manga av Aoki Ume som är egentligen bara känd för att hitta man i sketch. Hon är känd för en sak till, och det är att hon har gjort karadesign i Madoka. Och hon har väl ett, förmodligen för att hon har ett långvarigt samarbete med regissören Shinbo Akiyuki. Och karadesignen i Madoka var ju det som jag tyckte om med Madoka. Det som gjorde att jag inte stod ut med Madoka var just den här Shinbo Akiyuki, Akiyuki Shinbo. Ja. Alltså hittar man i sketch, och det här är väl femte serien, om inte sjätte. Fjärde. Nej, de har gjort fler. Nej, men nu ska vi se, för de har gjort hittar man i sketch, och sen är det de två där, och sen finns det en som heter hittar man i sketch Hoshimitsu, som är så här trean. Så att det här är definitivt fjärde, men det är femte om man räknar OV-erna. Så det blir fruktansvärt kul. Alltså det här är ju en sån här långköra Yonkoma-manga. Det handlar om ursprungligen fyra tjejer som bor i ett hus. Sen blir de sex tjejer som bor i ett hus. Vilken bra idé. Vad får de alltid från Japan? Ja, och för att göra ännu bättre så går de också på så här konst, så här konstskola, så här konstgymnasium. Ja, det är så här konstfack-tjejer. ja, inte riktigt. Det är så här fortfarande på gymnasienivå. Det finns ju en till så här konst... Ja, det är det som vi kallar för estetbrudar. Ja, precis. Exakt. Som sen blir konstfack-tjejer. Ja, eventuellt. En efter de har bott i Berlin två år. Ja, precis. En av dem är ju så här publicerad författare redan. Men, vad skriver hon för slags litteratur? Ja, vad skriver hon? Jag vet faktiskt inte. Säkert någon sån här kärleksromaner. Någon som tjejer skriver. Säkert någon kärleksroman. Nej, ja, om den föregående serien handlar om några små tjejer som bor i ett hus, så handlar nästa om några små robot-tjejer som just an ordinary future set after our current age. Shinki are 15 centimeter tall cute partners made to assist humans equipped with intelligence and emotions. Det vill säga så här, i framtiden så kommer dina plastfigurer som du brukar runka på, de lever i verkligheten och slåss. They devote themselves to serving their master. Det vill säga att du kan knulla dem. Vad jag menar. Men det är också väldigt intressant förlag här. En actionfigur. Jag vet inte vad jag ska kalla det för actionfigur. Man kan få mycket action i den för figuren, om du förstår vad jag menar. För det första tror jag vi måste börja införa någon slags straff varje gång någon säger obsceniteter. Och eventuellt... Ja du Tim, då kommer det straffas här hela natten lång här, om du förstår vad jag menar. Som jag förstått det rätt Tim, så vill du ha såhär batsugame som man har i anime ofta. Ja. Det vill säga att någon av oss måste klä av sig eller någonting. Strippande med radion, alltså, det är ny. Radio det här fortfarande, så att... Ja, men vi kan ju få konsekvenser för oss som spelar. För andra så har ju den här idén till det här animen faktiskt gjorts tidigare i form av Evangelic Layer, som var enormt misslyckad. Jag tänkte ju säga, sen så har ju den här idén gjorts förut i form av Plurres Sanshiro. Jag tänker på Handmade Maid, så det är Handmade Maid och Angelic Layer. Och Plurres Sanshiro. Det är helt enkelt en väldigt tänkbar framtid att man har små robotar. Det är helt enkelt en animetrop av lite mindre slaget. Nej, men dessutom så skulle den ha kommit ut redan i våras eller i vintras. För jag minns att vi tog upp det i tidigare program när vi gjorde en så här förhandstitt. Nej, men det absolut roligaste med det här är att det handlar om en kille som har massa olika små plastfigurer. Och det här, allting förändras. När han får den senaste figuren så blir det bråk mellan dem. Brukar ni också känna det? När man köper en ny plastfigur så blir det så här... Fan, den här kom i konflikt med mina andra plastfigurer. Jag brukar känna så när jag köper nya elektroniska prylar faktiskt. Att min gamla mobiltelefon blir ledsen för att jag köper en ny mobiltelefon. Men nu måste jag bara få citera Bottle Fairies. Lär oss om alla de sakerna man inte talar om. Och med det tycker jag att vi går över. Nej, jag måste säga att jag brukar känna som med mina gosedjur. Att om jag tappar någon på golvet så är jag jättetrött. Bara fan... Nej, men jag måste ta upp ugglan. Jag måste också krama. En stund. Nej, men... Så när du köper en ny ugglas så är det så här, nej, vad ska den gamla ugglan säga? Nej, men alltså bara jag liksom, alltså det får jag ju acceptera. Så när du köper en ny fru så tänker du, vad ska min gamla fru säga? Alltså, det verkar vara en väldigt bra säsong för Brainsbase, för båda de som gjort den här fantastiska Ixion Saga DT och som kommer att göra Tonari no Kaibutsu-kun, som bygger på manga och antagligen inte har någonting att göra med den gamla Toei-serien Kaibutsu-kun.
Alltså vad är det här? För det här, alltså karaktärsdesignen får mig att tro att det skulle kunna vara någonting trevligt. Mm. Men du vet Brainspace, du har gjort Penguin Drum. Mm. Innan dess hade jag inte hört talas om dem, men de har funnits länge. Jag såg att de hade jobbat på animationen på Change Get Robo. Jag tycker i alla fall att det är kul att Haruka Tomatsu, vars namn jag känner igen men inte kan placera just nu, är med. Det tvivlar ingen på. Ge oss några namn nu. Ja, herregud, det här blir svårt. Ja, det blir långt. Ja, men börja några. Dra några alltså bara. Nagi i Kanagi. Lala i Torabru. Vad är det som går nu? Ja, hon spelar den här viseledaren för det här typ så här coola gillet i Sword Art Online som går på tv nu. Alltså jag älskar att du kan bara rakt av. Hon, nu ska vi se. Jag tror att hon spelar en av tjejerna i Kokoro Connect. Ja, vad har vi mer? Ja, hon vann ju det här stora Seiyu-priset, Seiyu Awards 2010 tror jag till och med var, när hon var 18 eller 19 år själv. Så att hon är ju en oerhört begåvad ung skådespelare. Ja, okej. Okay. Vi har alltså Old Star Cast kan vi säga. Men vet vi vem som har skrivit den då? Känner ni in det namnet? Noboru Takagi. Nej, inte jag. Äsch då. Jag hoppas vi skulle kunna få någon slags ledtråd till. Jag tycker det här ser ut, alltså nu kanske jag är otroligt. Men det bygger dessutom på en manga. Det är ett bra tecken i det här fallet. Av Robico. Robico? Mm. Okej, okay, det känns ju mindre bra. Nej, jag tror det är Robocom. Eller Robocop. Ja, men det är alltså någon slags Slice of Lies High School. Slice of Lies, vad jag säger? Nej, mer romcom tror jag. Romcom? Mm, romantisk komedi. Okej. Okay. Shizuku är en tjej som bara tänker på sig själv och sina betyg. Men ändå så får hon i uppdraget lämna anteckningar till sin sjuka klasskompisar. Som tror att de är kompisar. På riktigt. Och i själva verket så har den här klasskompisen, han har en oskuldsfull personlighet och fråga chans på Shizuku, huvudpersonen. Mm, så man skulle kunna döpa om den här serien till Tsundere flickans vår kom äntligen. Ja, men det är lite omaka par romantisk komedi. Mm, ja, men jag kan gå för det. Jag tycker att det är en snygg karaktärsdesign och det brukar jag till att börja med vara det första jag nappar på. Ska vi hoppa vidare eller? Jag har ju höga förhoppningar på Onii-chan Dakiko. Aisai Areba Kankei Nayone. Översatt. Storebrors flicka. Så länge det finns kärlek så spelar inte det andra någon roll. Man undrar så här, för varje säsong som kommer, hur långt kan de dra de här titlarna som ska vara långa och vara väldigt tveksamma moraliskt? Vänta nu, gissa nu. Vad bygger den här på? Tror du att det här är en mer original? Nej, det bygger på en illustrerad roman. Typ så här, om en titel är så långt så att det räcker mellan Stockholm och Uppsala, då är det en lätt roman. Jag kom på en ny titel till den. Finns det hjärtrum, finns det stjärterum? Nej! Kungen. Ah, det finns alltid plats för kungen. I alla fall. Handlar om en pojke som i unga år skiljs från sin tvillingssyster. Men senare så, när deras föräldrar dör så hamnar de under samma tak. Jag undrar om vi hittade på det där, så jag tog nog läsa samtidigt för att vara säker på att du skulle kommit undan med det. Ska vi inte bara på en gång liksom förutspå vad nästa sån här serie kommer att gå ut på? Jag tycker det är jättebra. Det är verkligen så att ta anime till en ny nivå. För att alltid när incest anime så är det alltid så här, de är syskon, fast inte blodsyskon. Nu är det verkligen så här, de är tvillingar. Tvillingar är väl inte syskon på riktigt? Det är ju mer som, alltså man delar ju hela genomsättningen, så det är mer som att ha sex med sig själv. Någon slags, det är som att mer, onanera, fast. Ja, men precis, någon slags väldigt så här uppkryddad onani. Så det är jävligt intressant. Jag har inte tänkt på det. Det finns ju den där klassiska japanska porrskådisarna Airi och Meiri. Två tjejer som står för några år sedan. Där rykten om att de var tvillingar. De var ganska lika, men förmodligen för att de hade lika kläder och sådär. Så det var väldigt mycket diskussioner på forum om de faktiskt var tvillingar eller inte. Jag ser bara ett problem med det här. Visst är det så att man bara kan vara enäggstvilling om man har samma kön? Mm, det är vad jag har hört. Och ja. Sen så ett annat problem här. Det är fyra tjejer och ingen kille på den här förhandsbilden. Skulle man inte kunna vara tvilling om det ena ägget är... nej, det går förstås inte. För befruktningsögonblicket måste vara... Eller går det?
Men man kan ju befrukta någon med ett färdigbefruktat ägg, typ. Eller hur? Alltså det här är ju så här elementär gymnasie, liksom, naturkunskap. Alltså enäggstvillingar är ju alltid av samma kön. Jo, nej, men jag menar inte enäggstvillingar. Jag menar, det går ju att befrukta ett ägg. Alltså det går ju att tjoflöjt, frysa ner ägg och ha sig. Ja. Skulle man, teoretiskt på den vägen, kunna ha olika ägg? Teoretiskt kan man klona människor så här, men... Ja, men skulle man då i teorin kunna ha två ägg från olika mödrar? Skulle man då, att man skulle vara tvillingar, men skulle man vara tvillingar? Alltså, du menar att man skulle då dels samtidigt som man har så här, alltså man skaffar då både så här, barn så här, dels med så här, egna då så här äggceller, ja, men samtidigt med en donator på samma gång och så här, för att få tvilling. Jag försöker bara komma på en annan med anledning att kunna ligga med sin tvilling. Jag tror det är lättare att bara ha incest. Säg att fadern har varit otrogen. Det är det bästa. Det måste vara topp 5 citat i animerade historia. Alltså jag tror att det är lättare att bara ha incest. Jag menar, det är bara incest liksom. Alltså vad är grejen, Lisa? Sluta döm så här. Det är bara incest. Men då kan jag. Nej, jag ska sluta tänka så mycket och bara go with the flow. Ja, det är bara incest. Det verkar vara en väldigt trevlig serie. Det är en söt, långhårig, brunhårig flicka som troligtvis är systern. Henne får jag ändå inte bli ihop med, för det är incest. Men det är ingen fara, för det finns en blond tjej som ser sur ut och en traditionell tjej som har så här lila hår. Så hon är någon form av utomjording. Och sen är det en tjej som ser ut som var mycket äldre än de här personerna, som kanske är hans lärarinna. Men det finns ju mycket att välja på om man inte skulle vilja ha incest. Det där med en äldre lärarinna är ju lite fräsch fläkt jämfört med de senaste serierna som jag sett, där lärarinnan är så här: hej, jag är din lärarinna, därför ser jag ut som jag är 10 år, för det är kul på något sätt. Ja, precis, för ni som tyckte incest var jobbigt. Eller så, hej, jag är en friskrivningsklausul för alla dårdiska tecknare, för så här, nu kan ni teckna lollipor och samtidigt säga, ja, men hon är 30 år egentligen. Men hon, nu tänker jag bara rakt av på den här läraren i... Mahormatic? Nej, Lucky Star. För hon är ju sån här prime example. Alla hennes elever, och alla vet ju hur mycket jag hatar Lucky Star. Alla har bebishänder i den serien. Alla har för stora ärmar som de viftar runt med när de har sina jätteanimerade händer. Lärarinnan i den här serien, hon ser ut att vara 10 år gammal. Jag har en jättestor ögon och så pyttesmå händer. Och hon är awesome på så sätt att för fram till Simon blev frikänd, så var det faktiskt olagligt att teckna porr på henne, trots att hon är etablerad 27 år. För att hon ser ut som ett barn. Jo, men det är ju själva grejen. Varför tror du att hon ser ut som ett barn? För att jag tycker att det är jättehett. Ja. Har du sett den där Toaru Majitsuno Index? Nej. Den innehåller exakt samma sak. Ja, Shimata! Alltså egentligen inte exakt samma sak. För att lära innan den serien är ju verkligen så här. Hon är typ 1,20 lång och alltså det måste verkligen så här stå på en liten låda liksom, för att nå upp till katedern. Men de demonstrerar väl demonstrativt att ni är verkligen vuxen. För vid en scen så tar hon hem sina elever, bjuder hem sina elever när Thomas kommer och besöker, när Index har kollapsat. Och så kommer han komma in i hennes lägenhet som bara är full med så här cigarettfimpar och så här utdryckta ölburkar överallt. Missat hon var en bra karaktär? Ja, hon var ju topp 3 på min lista på uppgång. Men det finns en annan serie som är några år gammal, typ från 2005-2006, som också har en lärare som ser ut som ett barn. Eller ser ut som en tonåring. Vad heter den? Just det. Sensei Nojikan. Ja, jag tror att det är den. Jo. Den visades på väldigt tidiga uppkomvisningar. När uppkom fortfarande hölls i Slottsbiografen så visades Sensei Nojikan. Och det är också en Yonkoma-manga från början. Som handlar om vad heter hon? Mikan, den här lärarinnan. Spelas av Minami Omi. Känd från Ruri Nadeshiko. Ja. Och otaliga Lolita-roller. Det finns ju en annan serie nu som heter Vem är Imoto? Eller Kono Nakane Hitori Imoto Gairu. Som också har en lärarinna som är... Hon måste också stå på en låda, tror jag, för att nå upp till svarta tavlan. Så ja, det är väl en trop i sig. Ja, men alltså, jag har börjat fundera lite grann på det här med hur det är, alltså, vad ska man säga, bakgrunden till alla dessa så här, skilsmässa och incestserier. Och en sak man ska ha i åtanke är att i Japan så existerar ju inte det här konceptet med så här, delad vårdnad. Att så här, jag bor hos pappa en vecka, hos mamma en vecka. Alltså när det är så här, skilsmässa i Japan, då är det en förälder som övertar vårdnaden. Och that's it liksom.
man bryter kontakten. Alltså det finns ju så här progressiva så här lite så här familjer som får för sig att de ska så här hålla kontakt med dem. Men det traditionella sättet att göra en skilsmässa, det är ju att man bryter, liksom en förälder tar vårdnaden, får sig juridiska vårdnaden och sen är det så här bryt liksom med den frånvarande föräldern. Det till och med uppmuntras. Den förälder som har så här gått ut i äktenskapet och liksom varit en driven i skilsmässan ska bryta kontakten med barnen, för det är så här, det är inte bra så här, det splittrar familjen på något vis. Och det händer ju också att när man gör så här skilsmässa, då säger man så här, ah, men okej, så här, du får hunden, du får katten, så här, du får halva huset, så här, du får liksom bilen, du får båten, du får sonen, du får dottern liksom. Så att man splittrar ju på syskon så här, hur? Och det är ju vanligt förekommande. Och det är ju inte så vanligt förekommande i och med att det är 4 skilsmässor per år i Japan. Nej, det är mycket mer skilsmässor än jag har inte exakt. Hos par med barn? Jag har inte liksom, alltså det är klart att bland barn i så skolålder eller så lågålder är det kanske fortfarande ganska ovanligt. Alltså det typiska scenariet är ju att hemmafrun skiljer sig när barnen har lämnat huset. Jo, precis. Men det är rätt vanligt i Sverige också. Sen så vi en serie som nog är den mest emotsedda den här säsongen, tror jag. Littor och Basta, alltså, som bygger på en så här interaktiv roman. Förlåt, jag tänkte att du skulle säga en populär så här kortfilmsserie från 40-talet om några små busungar som hittar på upptåg på mammas gata. Ja, det är en alfalfa igen. Det här blev jag blev jätteförvånad här när jag såg den här inlägget om den här, för att jag var nästan 100% säker att Little Busters hade gjort anime flera gånger. Jo, alltså jag får faktiskt säkert på samma sak. Det här spelet som är baserat på kom ju ut 2008, tror jag, 2009 kanske. Ja, för jag har hört det överallt och jag har sett jättemycket liksom fanart och sådär liksom. Jo, så att, nej, det är mycket märkligt att det tagit så pass lång tid. Och många gick ju hoppade. Som ni ser, det är ju JC Staff som gör animeringen. Och många gick ju hoppade så att det skulle vara Kyoto Animation. Ja, men det var väl i så fall det att 2009, om när kom 2008 det här spelet? Jo. 2009 kom Klannade och verkligen var det stora samtalsämnet i året, känns det som. Så det kunde ju inte göras någon anime det året. Sen så har Kyoto haft så fullt upp med andra grejer så att de inte hunnit med att göra en Little Busters. Jo, de har kunnat rida rätt länge också på, tror jag, på intresset för Klannad. Och liksom bara, jag tror att den har sålt rätt bra rätt länge. Men Jesus Staff, det är jättekonstigt att man gett dem uppdraget med tanke just på att jag menar, de som gillar Kei-animerna, de gillar ju Kei-animerna av Kyoani. Jo, precis. Det roliga var att alltså Toei av alla människor gjorde ju faktiskt en kanon. Jo, och den är ju hatad bland de som gillar Kei-anime. Den är extremt hatad och den är extremt ful också. Oh ja, men det är ju kanon också, så. Ja, alltså Kyoani-versionen är faktiskt, men lämna det åt sidan, så alltså jag är glad att det kommit anime. Jag är hellre en som gjorde JC Staff än ingen alls. Vi ska fortfarande ha i åtanke att Kyoto Animation gjorde ju sin egen kanonversion sen flera år efter Toei-versionen som blev faktiskt ganska hyllad. Ja, så du menar att Kyoani alltid kan komma in efteråt och göra en egen version av Little Busters. Jo, exakt. Jag tror egentligen liksom, alltså för mig så är väldigt mycket spelet liksom en färdig produkt och anime, det är ett kul komplement liksom. Men det är väldigt uppenbart att så länge de kommer liksom inte hinna nysta upp alla historierna. Men Tim, vad är grundhistorien på så här tre meningar? Ja, grundhistorien är lite bara så att det handlar om ett gäng ungdomar på en internatskola som är så här väldigt, väldigt nära knutet gäng som har hängt ihop sen dagisåldern bokstavligt talat. Och sen i och med att det då är en vad säger man, visual simulator liksom, så beroende på vilka val man gör så utvecklas det till ganska dramatiskt olika handlingar och följer liksom olika medlemmar i liksom det här gänget. Jag har ju spelat långt från alla scenarier för att jag bara har spelat typ ett scenario till slutet. Men det är ju då en så att frågan är ju lite hur anime kommer vara, om de antingen kommer göra till en ganska så här ordinär internatskola liksom romanskomedi, eller om de faktiskt kommer försöka välja ut en eller ett par av karaktärerna och nysta upp deras ganska dramatiska handlingar. På tal om det, Lisa, du har väl inte pratat om Persona 4? Jo, det har hon gjort. Men okej, okay, men vilken var det? För du, Lisa, när du beskrev den som är väldigt intressant, att det känns som att de har tagit all handling, gjort anime av den, så att i varannat avsnitt så byter han personlighet liksom.
för att simulera att spelaren också är så helt knäpp. Jo, men alltså det är ju som Cloud Strife kan vara en person som tar Tifas trosor, eller så kan han vara en hårdknackad hjälte som aldrig säger något tokigt. I mitt fall så... Men att i Persona 4 animen, den som gick nyligen, så... Ja, ja, han är helt galen. Det bästa är när han... Man kan ju välja val som man inte vågar välja om man inte har typ maxad courage och sådana saker. Och så sitter man och hoppas, ja, välj det knäppa alternativet, välj det knäppa alternativet. Och hälften av gångerna så är han en tråkmonster och korrekt huvudperson. Och hälften av gångerna så flippar han ut fullkomligt. Och jag sitter ju och älskar det där, för man vill ju att huvudpersonen, fast han framstår ju som en psykopat förstås, men man vill ju att huvudpersonen liksom ska vara lite rolig. Och de gör ju ingen besviken. Hela Persona 4, det är fanservice. Det är en serie som de har gjort till mig. För min skull. Man kan hoppas att Little Busters är samma sak. Att de tog liksom det konstigaste konceptet. Jo, nej, jag sitter och hoppas lite själv faktiskt på att de lyckas lokalisera liksom att det här är så här seriens lite unika så här säljande punkter och lyckas över vad de får ett bra sätt. För det finns inte tid att nysta upp alla karaktärernas scenario. Men om man ska försöka sammanfatta vad som är lite essensen i Little Buster, så är det att huvudpersonen då, Ricky, är ju då föräldralös, därför de går på internatskolan. Alla de flesta har problematiska familjer, eller så har de inga föräldrar alls, så därför så är de placerade på det här internatet, eller så bor föräldrarna utomlands, eller så är det slitningar i familjen. Och det gör ju då att de här skolkamraterna blir som en slags liksom andra familj. Och ett ganska väldigt centralt tema är ju liksom att alla inser... Men det hindrar dem inte från att så här begå en slags andra incest då? Nej, precis. Men det är ju inte riktig incest eftersom de inte är syskon på riktigt. Nej, exakt. Det är precis som att de inte är en familj på riktigt. Exakt. Mycket... Bara låtsas allting. Ja, precis. Men ett väldigt centralt tema är att alla inser ju att den här tillvaron är på väg att gå mot sitt slut. För alla går nu i sista året på gymnasiet, och de här äldsta medlemmarna av den här Little Buster-kinget håller nu på att gå ut och håller på att skaffa sig jobb, och de måste röra sig ut och ta sig ut liksom ur den här bubblan och komma ut till liksom den så här hårda verkligheten utanför. Och samtidigt finns en slags så link. Du säger att det här är en slags kulturellt verk som riktar sig till otaku. Ja, det är möjligt. Till så här, vuxna det. som så här, tycker att det är jobbigt att växa upp. Du skulle säga att det utgör en stor del av målgruppen för det här. Jo, alltså det är ganska uppenbart. Och jag minns ju väldigt väl. Jag gick ju 4 år i gymnasiet i och med att jag var utomlands ett år. Och det gjorde ju att sista året, liksom, då insåg jag så här, okej, det här är det sista. Och jag ville ju dröja mig kvar där väldigt mycket. Och hade en enorm ångest för att bryta upp för det och gå vidare. Så jag identifierar mig ju väldigt mycket med händelsen i den här serien faktiskt. Och det är alltid, liksom, det är alltid, så här, alltid kul att spela bara för den här atmosfären. Så jag hoppas att Jesus Staff fattar det och lyckas fånga det. För då kan det här bli faktiskt ganska bra ändå. Fast Jesus Staff är en rätt dålig studio, så vi ska inte hoppas på för mycket. Jag tycker det låter ganska, ganska fascinerande faktiskt. Eftersom de har någon så här familjekonstruktion, fast egentligen inte är det. Och sen vad som händer om de får känslor. För att då, om man ska fortsätta hålla uppe liksom fasaden av att det är en familj, men det ändå inte funkar liksom. Så det låter som att det finns väldigt mycket upplägg för bra så här, ångest och problem liksom. Så jag kan inte riktigt kolla på det. Det brukar vara någonting som de specialiserar sig på, Key. Jo, Key älskar ju ångestscenarion, och jag har ju bara spelat Kudo-scenariot. Det är hon som står i mitten på bilden där med blont hår. Nej. Häger, om du om ditt 6-åriga jag gillade Battle Spirits Sword Eyes, så gillar mitt 6-åriga jag Chosoku Henkei Gyro Zeta, som handlar om robotar, som bilar som blir till robotar. Och alltså det är så fan. Och är så här en så kallad mediamix, en kombination av arkadspel och manga och anime. Och kortspel. Och kortspel förstås. Det är så bra. Så vad var det som tog dem så lång tid att göra en anime av det? Vilka är det som har gjort det här? Så här vi pratade just om den här fantastiska videospelstudio som gav oss Final Fantasy. Nu ger de oss Gyro Zeta. Det som gav oss, de gick ihop och så här, de var så bra. De gav oss Dragon Quest och Final Fantasy. Och nu ger Square Enix oss Gyro Zeta. Men det är bra. Robotar som förvandlas till bilar. Det låter lite... det låter som Transformers, men det är lugnt, för det är inte bara en Transformers rip-off. Man ser till bakgrunden är Getter Robo, och huvudpersonen ser ut som Beyblade.
precis som den andra serien, andra barnserien som också såg ut som Baby. Och det är precis samma bild i princip. Det är så här, till vänster om honom är en liksom någon sån magisk flickabrud och mitten och liksom sen är någon annan kille till höger. Det är fantastiskt, Dantle. Så här, du beskrev verkligen den bilden, så jag tror att alla som lyssnar faktiskt ser exakt vad vi ser just nu. Det är ett Getrobo kombinerat med Transformers och Beyblade. Alltså allting en sexårig kille i en förort i Shizuoka vill ha. Någonting man kan leka på rasten på dagis. Bredvid den så är också en serie som när sexåringen blir 11 år så kommer han gilla den här serien som heter Monsuno. Och det här är intressant på två olika saker. Inte för själva bilden. Den var inte så intressant att det var så här någon stor jävla isbjörn och massa så här coola shonen-karaktärer. Det coolaste med den är att ett, det är en av de få originalserierna. Det bygger inte på någonting. Yep. Och den är gjord av utlänningar. Manusförfattaren heter Michael Ryan och kompositören heter Michael Tavera. Michael Ryan. Michael Ryan och kompositören heter Michael Tavera. Tabera. Så att det är låt som amerikaner. Och den är gjord av originalen är gjord av Pacific Animation Partners LLC. Åh gud. Jo, men alltså det här ser ju väldigt mycket ut som en amerikansk beställning till verkligen. Alla liksom alla Iron Man och så här Bleed anime som Madhouse gjorde förra året exempelvis. Så det här ser eller som vad heter den? Vad heter den här blåa saken med tänder? Switch. Bitch. Nej, vad heter hon? Beast. Ja, Stitch. Stitch. Det där har vi snackat om. Disney har ju en anime-studio i Japan som gör Stitch och typ... Jag vet inte, vad gjorde de mer i? Fireball eller vad han heter. Den där Princess Fireball. Just det. Jag såg faktiskt Princess Fireball. Det var någon sån här med ett udda jag sett på väldigt länge. Och det var bra dessutom. Det var ju fruktansvärt ful CG. Men det var ju verkligen så här, nu har vi gett någon fria händer alltså. Så att Princess Fireball, den är ju väldigt kort, det är ju 3 minuters avsnitt och det är kanske ett dussin av dem. Men det var nästan sevärd. Och det är ju någon så här märklig postapokalyps med artificiell intelligens. Alltså, det är inte så här, absolut inte vad man skulle associera med Disney. Så att det känns som att de gav någon människa väldigt fria händer. Och det blev fast, ganska kul. Det känns ändå som att så här, jag kommer inte att se den här. Därför att den inleder med att säga att den här 52-avsnitt pojk-action-serien centrerar kring en återuppväckt monster-DNA som hittar en väg in i en... I händerna på... Några inte ett ont anande pojkars äventyrslystna händer. Och det jag undrar är här, varför har de gjort den här som ett beställningsjobb när den inte bygger på någonting? Den så kan ha byggt på en fucking webbserie, en serietidning, någonting, liksom någon så här ungdomsroman. Men det är bara jättekonstigt. Vem har liksom beställt den? Ja, men det, alltså, jag skulle gissa att det där är bara en miss. Att förmodligen bygger på någonting som är gjort av Pacific Animation. Den bygger på en franchise. Ja, exakt. Jag tror att det bygger... Jag tror att det här är en leksaker. Ja, precis. Det är väl en amerikansk franchise som finns faktiskt. Jag tycker det låter liksom... Nej. Det här är påhittat av... Den bygger på Michael Ryans ego. Han vill göra en hitserie. Han vet hur en hitserie görs. Monster DNA! Men det är klart liksom... Och dessutom så här... Jag är amerikan, jag är bättre på det här. Så han kommer hoppa över alla så här dumheter som Toei gör. Så det kommer bli liksom... En hit säkert. Dock kommer bli rätt dålig anime. Die hit ni narunda. Typ. Tänker jag. Sen tycker jag det är roligt att de har fått in Toranen och Kaibutsukun en gång till där nere. Fast under titeln Sugite Linayo? Är det Inayo? Varför har de två? Jag undrade just eftersom att de andra orden na och yo inte är med stort. Fast de, ja. Antar att det är Inayo, men... Det men, står ju. Den var världens bästa handling. Den här verkligen så här obehaglig shoujo-handling. Att det handlar om en tjej som inte har några som helst kompisar. Men sen så råkar hon rädda en kille. Och då blir han vän med henne. Och han är jätteschysst. Han är schysst precis på alla sätt. Precis som alla japanska killar är. För det kommer nämligen stalker till henne. Och då så lyckas han skrämma bort saker genom att kyssa henne. Ja, och här vill jag bara understryka att jag har sett alla avsnitt som har animerats av Kimi ni Todoke. Eftersom att jag älskar att den handlar om två personer som är för blyga för att pussas och nästan vågar hålla hand i slutet av andra säsongen. Ja, men den är ju fin. Den handlar om att... Närbild. Men är det inte? Det är underbart. Det är toppen.
Hon är bara så, åh, de låtsas vara mina vänner, vad snällt. Men det är inte två säsonger in, vi är dina vänner. Är det sant? Men det är typ så all, jag vet inte, det kör ju antingen är det så super, super gulligt, de vågar inte hålla handen. Eller så är det så här, någon pojkvän som är så här, jag räddar dig mot våldtäktsmän, jag är själv lite så här tveksam sexualitet. Alltså det här är ju roligt för att Kimmy och Todd och Gabe, det finns ingen, det finns inga hot. Den handlar bara om att de har, ja, den nice. Men visst är den fin? Den är bubblor. Jag måste reflektera. Då när jag såg den så jag förstod så här, ja men det är så som tjejer ser på världen. Det finns ju en klassisk annons i en gammal Amerika från 98 där man kan köpa massa roliga t-shirts. En av dem var så här, all I know about girls I learned from anime. All I know about girls I've learned from Wordsworth. Som ni inte behöver kolla upp, men väldigt kreativ. Nej, det kommer anime snart. Det finns en anime. Jaha. Den är kreativ. I alla fall. Jag tror att vi får ajournera den här inspelningen för den här gången. Så att ni hinner med era tåg. Mycket vänligt. Och så får vi fortsätta överblicken på höstsäsongen i nästa avsnitt. En viktig detalj, den här Sutike Inayo. Det är samma regissör och manusförfattare. Det är inte så ofta man ser det. Mm, är det bra eller dåligt tror ni? Attörskap inom anime. Det finns inte många. Så. Ja. Ska vi nöja oss så då, så länge? Ja, och så tror jag att vi ska spela något musikstycke kanske. Tim, vill du välja ett musikstycke? Ja, jag vill givetvis ha öppningstemat till Little Busters-spelet som eventuellt kommer att använda också. Absolut. Här kommer temat till Little Busters. Vet du vem som sjungit? Ja, det är artisten Rita. Och så fortsätter vi i nästa avsnitt om vi inte hittar på något ännu roligare då. Tack för den här gången. Ha det så bra. Hej, hej. Hej. Okay.